Då har vi tittat förbi hos MSI här på årets Computex-mässa och jag står bredvid en jättestor tank med flytande kväve för de håller på med lite extrem överklockning här borta. I fokus ligger ju i mångt och mycket nya moderkort, främst då med Intels Z87-styrkrets för Haswell. Och i det övre segmentet där har MSI sin X-Power-serie. Vi snackade med dem redan på CeBIT om den här serien och mycket vikt har lagt vid designen av den. Allting är designat i Europa, allt från kartongen till själva utseendet på moderkortet. Kartongen är extremt clean måste jag säga, väldigt trevlig uppgradering från tidigare MSI-kartonger. Men själva moderkortet är väl det som är det viktigaste och det är extremt rent. Man har flyttat alla loggorna då från framsidan till baksidan av moderkortet, tagit bort alla onödiga linjer på kretskortet och extremt snyggt, väldigt fina så här gula accenter. Jag gillar verkligen utseendet, jag tror att många kommer att tycka om det och det är alltså det övre segmentet för lite mer överklockning och så vidare. Förutom X-Power har de ett segment som heter Gaming Series också. Och där är det lite mer gaming-inriktat helt enkelt. De är både moderkort, grafikkort och även tangentbord. För MSI håller på med lite mekaniska tangentbord. Vi har tidigare sett dem på CS. Men de ska nu rulla ut den här på lite bredare front. Det är lite oklart om de kommer komma till Europa än så länge. Men det ser ut att vara ungefär samma modell som bland annat Cubepad av den här i1-OEM-en helt enkelt. Så ja, en helt okej modell kan man säga. När vi går tillbaka till själva den här gaming-serien så har MSI en ganska complete lineup nu. De har dels Z87, Z77, men de har även lite grafikkort här också. GTX 770 till exempel lanserar de alldeles nyss. Och en ny modell med GTX 780 också, det är referenskretskortet. Men med en ny Twin Frozer-kyla som vi kallar för Twin Frozer 4 Advanced. Twin Frozer 4 Advanced har en lite annorlunda kylfältskonstruktion under och de visar faktiskt en liten rolig film här med de här fläktarna. Det är två stycken 100 mm fläktar som sitter på den här kylaren. Så kör de mot en unnamed tillverkares fläkt som blåser riskorn. Ni kanske kommer ihåg den reklamfilmen. Inte helt oväntat då kanske det är att MSI-kortet blåser bort mer riskorn då än konkurrenten som börjar på A. Men ja, en liten kul peak där hur som helst. För övrigt i gaming-serien så hade de en liten sån här reklamblad och om man tittar lite närmare det så hittar man även ett Gaming Series GTX 760. 760 är inte lanserat än men det är kul att de lyckas få med det marknadsförda materialet lite för tidigt. Om vi går vidare mot lite annat, mobila segment till exempel, så har de rullat ut sin GT70 som vi har en recension på sajten nu, men de har även rullat ut sin GT60 som är en 15,6-tummare med Haswell då, en gaming notebook. Här visar de upp en ny modell av den med en mycket högre upplösning på skärmen, det är det de kallar för 3K Edition. Det handlar om en skärm då på 2880x1620, 3K-upplösning kan man väl kalla det för, och det ser faktiskt väldigt bra ut, måste säga. Det är ganska imponerande att se så hög upplösning på en så liten skärm. Men de snackar om att den kommer kosta ungefär 200-300 euro mer då än den vanliga GT60-modellen. Om vi går vidare lite längre bort i båset så hittar vi även deras all-in-one gaming-dator. De visade upp den tidigare med att Nvidia GTX 675 MX, inte så här jättekraftig grafikdel. Men de har bytt ut den och uppgraderat den till ett HD 8970M från AMD, vilket är en väldigt kraftig mobil grafikkrets. Men i övrigt så är specifikationerna väldigt lika, det är fortfarande Ivy Bridge i den. Men ja, det är väldigt mycket här hos MSI att gå runt på, men vi rullar vidare här på Computex och ser vad vi hittar.